varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden. Vår podcast för olika frågor med utgångspunkt från den danske författaren Martinus världsbild. Jag heter Pernilla Rosell och jag är en av redaktörerna för podden. Jag sitter här tillsammans med Lars Palerius, en medredaktör, och vi sitter i Martinus Center Klint under sommarsäsongens sista vecka 2019. Och det är ju internationella veckor de två sista veckorna i Martinus Center Klint i Danmark, på Själland ska vi säga. Och i år så har vi den stora glädjen att återha en spansk vecka här, och vi har också då den stora glädjen att ha en av arrangörerna för den spanska veckan här, Else Biskop. Välkommen tillbaka till vår podd, Else. Många tack. Tack. Vi tänkte tala om din senaste bok idag. Reinkarnation i ett nötskal heter den. Varför reinkarnation är ett faktum. Nu sitter jag med boken på danska framför mig, men jag vågar inte läsa det på danska. Men det finns ju på danska och på engelska. En bok som du har skrivit tillsammans med en författarkollega, Maria McMahon. Och ja, jättespännande. Reinkarnation i ett nötskal. Man ser till och med en fin valnöt här på framsidan. Och ett ljus som strålar ut härifrån valnöten. Men skulle du vilja berätta lite om varför du har skrivit den här boken och just tillsammans med en vän till dig? Ja, alltså jag skrev ju den danska utgåvan faktiskt lige utkommet. Jag har själv översatt den till dansk, självklart. Den är utkommet för 3 veckor sedan. Och den utkom i januari i år på engelsk. Och grunden till att vi har skrivit den här bok, det var att vi kom till att snacka om att det kunde vara gott att ta några enkelte aspekter ut av Martinus kolossalt stora verk. Och liksom förklara dem på en så nem som möjlig måde. För det är ju inte alltid helt nemt, men det har vi i alla fall försökt. Och så har vi så lavet den arbetsfördelning att jag har liksom beskrivit eller förklarat vad Martinus säger om ämnet. Och så har Maria liksom kommit in för att komma med det där nu ligger ute i böjerna. Eller vad där är utkommet, för exempel så något med Eben Alexander som hade den här mycket stora nærdødsoplevelse. Yeah. Och hon, alltså, Maria hon trækker så några aspekter in, bland annat också, vad heter han... Brian Weiss? Ja, kanske, for eksempel. Kanske. Mm. Ja, og ham, der lige er død. Ej. Men hun trækker sådan nogle ting ind, som jeg måske er mere kendt ude i almindelighed, og så tager jeg mig af Martinus' del. Og på den måde, og det skulle også være en kort lille bog, så den er kun på cirka 120 sider. Ja. Og så må man, hvis man er interesseret, det er jo selvfølgelig det er meningen, at det skulle være en serie, vad det så också är. Just det, ja. Det skriver ni i förordet, ja. Att det här är den första nötskalsboken. Ja, netop. Det är den första och så kommer det självklart fler. Ja. Så. Spännande. Sådan är det. Jag tittar lite på bokens upplägg på innehållsförteckningen. Ja. Det börjar ju med kapitel 1, introduktion. Och då står det som underrubrik, är reinkarnation mer än önsketänkande. Ja, det är ju det som de flesta människor måske tänker, hvis de inte bara tänker att reinkarnation, det är inte något jag tror på, för jag gider inte att vara en slange eller en råtta i mitt nästa liv. Och det är ju mycket viktigt att få det understreget en gång för alla, att det är ju slet inte det det handlar om. Man kan överhuvudet inte reinkarnera till subhumane arter. Det är helt omöjligt. Du kan kun bli en bedre version af dig selv. Det vil sige, det er dig, der reinkarnerer. Og eftersom du lærer en hel masse i hver inkarnation, så vil du i dit næste liv blive både klogere og pænere og mere moralsk og et bedre menneske. Så du kan ikke blive andet end dig selv. Det er jo dig, der reinkarnerer. Det er jo ikke sådan, at du kan skifte pludselig blive en anden, eller blive din mor, eller sådan noget. Så det er vigtigt at få understreget det. Og så er der jo en anden, helt også essentiel ting, og det er jo, at det er meget vigtigt at forstå, at man ikke er sin fysiske krop. For det er det, som man lærer i dag. Det er det, videnskaben siger, at vi er vores fysiske krop, og når den er død, så er vi døde. Men det er jo ingenlunde rigtigt.
Och det är ju inte bara för att det är inte något jag tror, bara för att Martinus han säger det, även om han självklart alltid säger något klokt. Men idag syns jag egentligen att man har kommit så långt så man kan mer eller mindre med logisk följetänkning mycket kraftigt underbygga att vi inte kun lever en gång. Och det är ju det där är liksom hensikten med den bok. Det är att presentera beviserna, presentera alla argumenterna för det, presentera logiken. Så kan man ju så bestämma sig för det när man har läst den, om man tror på det eller ej. Men jag syns vi är kommit till det sted på det sted i utvecklingen hvor reinkarnation behöver ikke længere være en trosag. Det er ikke en trosag, og det er heller ikke ønsketænkning. Nu har vi, er vi kommet dertil, hvor vi rent faktisk kan argumentere for, at det er sandt, at det er et faktum. Og det der med, at vi ikke er identiske med vores fysiske krop, og så vil de fleste jo spørge, hvad er vi så? Og det synes jeg også i dag er forholdsvis let at forklare, at vi er vores aura, eller det. Det, man kan se afspejlet i auraen, det er jo vores åndelige krop. Og vores åndelige krop er som et elektrisk felt, et energifelt, som sidder rundt om den fysiske krop. Og det er der, vores bevidsthed sidder. Og vores bevidsthed består af elektromagnetiske bølger. Og så er der så mange, der vil sige, jamen det tror vi ikke på, fordi vi tror kun på, at det vi kan se og røre ved, det eksisterer. Men den er jo også rigtig nem at afvise i dag, fordi alle har en mobiltelefon. Alle ser fjernsyn og hvad hedder det, roamer på internettet trådløst. Og så påstår de, at de ikke tror, der er noget, der kan indeholde information, som man ikke kan se. Altså det er jo indlysende, og ikke noget intelligent menneske, der i dag, der vil benægte, at usynlige materie eksisterer. Og så kan man jo sige, at på helt samme måde, som vi kan, som elektromagnetiske bølger kan trænge ind i vores mobiltelefon og være fuld af information, på samme måde kan vi jo have et felt rundt om vores fysiske krop, som er usynligt og som indeholder information. Og det er lige præcis det, vi har. Vi har det her felt, som er identisk med vores bevidsthed om vores jeg-følelse, og med vores overbevidsthed. Og så kan vi jo så tage den derfra, fordi nu har vi ligesom fået etableret, at vi er mere end vores fysiske krop, og det er så vores ånd, vi kan bare kalde det vores åndslegeme, det er jo det, der trækker sig ud, når vi dør, når det fysiske legeme er udtjent. Det fysiske legeme er jo ikke andet end et instrument for ånden. Og ånden, når den trækker sig ud, så går den et andet sted hen, og så på samtidig så begynder kroppen at opløses, fordi det var ånden, der holdt den sammen. Mm. Det som er så fint med din bok, og som jeg tror mange kommer at uppskatta, er precis som du sa, Lars, så dels började med en sån här bra fråga som sätter igång tankar, önsketänkande, och sen så ger du de här grunderna och har också illustrationer i boken, och sen avslutas varje kapitel med några reflektioner då av din medförfattare. Det tycker jag själv är väldigt trevligt, för då får man få lite olika perspektiv, och kanske för den som inte är lika väl insatt eller helt nybörjare för den här tanken, så kan det vara lite lättare också och identifiera sig med din medförfattares perspektiv. Ja, linaktigt. Det var ju en av grunden till att vi gjorde det på den måten, för det var sådan set för att det inte skulle vara för højdragende, att hon kunde liksom relatera det till någon mer hverdagslige aspekter. Mm-hmm. Så derfor så blev det sådan. Så i hver kapitel, der skriver jeg først noget om Martinus' syn på det, og så kommer Maria ind med sine refleksioner. Martinus har gett oss en stor mängd upplysningar om hur det levande väsenet är uppbyggt, och de förutsättningar som möjliggör en evig livsprocess. Ja. Du börjar ju med det strålformiga materia i kapitel 2 där som har rubriken ande. Och vårat jag och medvetande, så ställer du frågan, vad är tankar? Yeah. Och där har ju Martinus också, förutom texten, så har han ju i symboler visat, och vi ska prata lite senare om själva reinkarnationsprocessen som ju symbol 34 illustrerar. Men det är ju, ska vi kort gå igenom förutsättningarna? Yeah.
X-strukturen. Mm. Ja. Vill du berätta lite om hur, vad är det som gör i X-strukturen? Den är ju, det är ju en enhet bestående av tre delar i analysen. Men egentligen finns det ju bara ett X. Ja. Yeah. Det som Martinus kallar för övermedvetandet, mm, eller evighetskroppen. Där finns det ju ett område som han har benämnt som ödeselementet. Där våra talanger... Skepne-element. Ja, yeah. Yeah. Där våra talanger finns. Yeah. Och det finns ju någonting som han har benämnt som urbegäret, det odefinierade begäret efter liv. Yeah. Och moderenergin som ju bygger upp hela X2-området. Yeah. De två delarna så att säga, förtonas ju också in i X-et. Yeah. Så de blir ju delvis ett med, yeah, det gudomliga något, X-et. Som man beskriver ju bara som är något som är. Så hur tänker du där? Alltså då skriver jag inte överhuvudet. Jag gör inte något om X1 och X2 och X3 i den där bok. För jag syns det vill bli för svårt. Mm. Så jag har liksom begränsat mig bara till att säga. Jamen vi har det där sitter i vår aura och vår bevissthet. Och det är den där reinkarnerar. Det är den där förlader den fysiska kroppen när vi dör. Det är den där reinkarnerar. Och så har jag liksom koncentrerat mig om og komme med argumenterne for, hvorfor vi, altså, at det der med reinkarnation, det er jo ikke kun noget, der sker mellem to liv. Vi reinkarnerer faktisk nærmest på daglig basis ind i den her fysiske krop, fordi enhver ved jo, at det fysiske materie, det er jo ikke, den er jo ikke den samme hele tiden. Den har jo en rasende vild udskiftningstakt. Altså det er sådan noget med, at det er millioner, der bliver, af celler, der bliver udskiftet hvert sekund og sådan noget. Sådan at efter cirka 3 måneder, gennemsnitslevealderen for vores normale celler, den er 3 måneder. Sådan at så, er der, når, så dør de, og så bliver de udskiftet med nogle nye. Og efter cirka 1 år, der er alle celler i vores krop blevet udskiftet. Og så vil sige, at vi taler jo rent faktisk, så taler vi om 2 forskellige kroppe. En krop, som jeg havde for 1 år siden, og den krop, jeg havde i dag. Og Martinus har jo også, i bogen har vi jo 3 fotos af Martinus, et som 11-årig, og et som 30-årig, og et som 68-årig. Og der siger Martinus jo helt klart, at de 3 kroppe, det er 3 vidt forskellige kroppe. Men de tilhører altså den samme person. Altså de vidt forskellige, de består af forskelligt fysisk materiale. Men det er stadigvæk den samme person. Og derfor er det jo klart, at hvad er det, der er i spil her? Og det er jo der, den fysiske videnskab har jo vældig... De ved jo godt det her, men de har vældig store problemer med det, fordi de tror så, nej, men altså, hjernecellerne, de er ikke underkastet denne her konstante udskiftning. Men det siger Martinus, det er de. Det gælder for alle celler, og for øvrigt er der blevet forsket i det på Sahlgrenska. Der er en, der hedder Peter Eriksen, som har helt klart erkendt og skrevet, at hjernecellerne bliver altså også udskiftet. Jamen det kan videnskaben, de kan jo ikke forholde sig til det, fordi hvor er så lægemets konstans? Man er nødt til at have et eller andet fysisk, hvor hukommelsen kan sidde i, og alle evnerne og talenterne og sådan noget. Så der er man jo på herrens mark. Men så er det jo, at den her idé om, at vi ikke er vores fysiske krop, men at vi er vores bevidsthed, der sidder udenom kroppen, den forklarer jo, hvordan det kan lade sig gøre. Fordi at det er jo der i bevidstheden, at alle informationer sidder. Den fysiske krop ved jo ingenting. Det er jo ligesom at bede en dør om at gøre et eller andet, eller have intelligens og bevidsthed. Så det er jo ligesom den første forudsætning, det er, at man erkender, at vores bevidsthed, den har altså sådan set ikke noget med kroppen at gøre, andet end at den styrer de processer, der foregår i kroppen. Og så kan man så snakke om, hvad sker der, når bevidstheden trækker sig ud? Og så bliver den jo tiltrukket, det er jo loven for tiltrækning, der bestemmer, hvor den går hen. Den går hen et sted i jordens aura for vores åndelige verden for øjeblikket, mens vi er her på jorden, ligger jo i jordens aura. Og så vil den blive tiltrukket til en bølgelængde, der svarer til den bølgelængde, vores eget åndslæme opererer på. Alt er jo vibration, og alt er bølgelængder. Mm. Og det hele, loven for tiltrækning, fungerer jo på den måde, at ens bølgelængder tiltrækker hinanden, og uens bølgelængder afstøder hinanden. Så derfor
är vi helt, vi blir helt när vi passerar över, blir vi tilltrukket till en böljelängd i den andliga världen som passar, svarar till de mest utvecklade delar av vår egen bevissthet. Och där får vi så ett upphåll. Och när så vi är, när så vi är klara till att vi har fått nog av att, att vara på ferie och på, i den andliga världen, så, så ska vi ju så till att reinkarnera. Och varför ska vi det? När det nu är så dejligt uppe i den andliga världen, kan vi så inte bara bli deroppe? Nej, säger Martinus, det kan vi inte, för vi ska ju vidare i vår utveckling. Och man kan inte utveckla sig på det åndliga plan. På det åndliga plan är ett vileplan eller ett ferieplan. Vi ska ned på det fysiska plan, hvor der är modstånd. Och där är kun, der ska modstånd till för att vi kan lära något. Och eftersom vi allesammen är på en rejse, och denna rejse den är evig. Vi är eviga väsner på en evig utvecklingsrejse. Och den utvecklingsrejse är ju också klart beskrevet av Martinus. Så är vi nödda att komma tillbaka till det fysiska plan för att, att utveckla oss framåt till att bli människor i Guds bilde efter hans lidelse eller, eller riktiga människor, som vi ju inte är ännu. Så, så därför ska vi tillbaka. Vi är nödda att reinkarnera. Och så är det ju så också intressant som Martinus han beskriver, hvordan foregår reinkarnationsprocessen. Det är Martinus ju helt klar i mailet omkring. Hvordan är det, hvordan foregår det? Och det foregår ju på den måde att när, när, när två, en man och en kvinna har sex, så bevæger deras energi sig upp på ett mycket högre plan än de normalt opererar på. Vi känner ju gott det där när vi, vi bevæger oss, liksom vi, det är liksom att kravla upp en, en stige. Och så när vi är kommit högt nog upp i vår sexualakt, eller vad vi nu vill kalla det, så är vi kommit så högt upp att vår energi är blivit så hög att den kan tilltrække ett åndeligt väsen på det åndeliga plan. För normala människor kan inte komma därop, men det kan sexualakten alltså sörja för. Och på den måde kan vi så tilltrække ett åndeligt väsen där är moden till att reinkarnera. Men det är ju inte vem som helst vi kan tilltrække. Vi kan tilltrække ett åndeligt väsen som är på böljelängde med oss själv. Det är ju igen loven för tilltrækning. Vi kan inte tilltrække vem som helst. Vi kan tilltrække nogen, der passer til os selv i moralsk henseende, i intelligens og indstilling, ideologi, evner, talenter. Og, og det er det, der ligesom gør, at, at børn fødes hos, hos forældre, som har et, et vist lighed i talentmasse. Men det, det, det modsatte kan rent faktisk også. Men det er jo ikke altid, der er nogen lighed, men det er der jo. Ideelt set, fordi det er jo ligesom det, der tiltrækker, men man tiltrækker, man bliver tiltrukket af hinanden, af de der talenter og evner. Og når så, hvad skal man sige, befrugtningen finder sted, og det er jo også her, at den materielle videnskab, de har et kæmpe problem. De kan ikke forstå det. Fordi når man ikke opererer med det åndelige, så har man jo kun ægcellen og sædcellen. De ved ingenting. De har ingen information, men det, det tror man måske. Men de har ingen information. De er kun sat i verden for at levere den lille bitte smule fysisk materie, der skal til for, at det åndelige væsen kan få sat processen i gang med sin embryogenese. Og jamen, det er jo blevet bekræftet fra hvad hedder det, Oxford University, Department of Zoology. De har bekræftet, de har fundet ud af, at der bliver tilført information lige efter befrugtningen. Der kommer information ned i det her befrugtede æg. Og hvor kommer det fra? Det har de ikke. De har ikke noget svar på. De kan bare sige, de kan se, at der kommer noget information. Og det er jo her, Martinus, han er helt stærk, og han er helt klar i mailet. Jamen, al den information, den har det diskarnerede væsen, som nu er i gang med at skabe sig en ny lille krop, det, det har den med. Og den, al den information, det ligger som en automatfunktion i den skabende element, som talentkerner, altså ja, som talenter og kerner. Det er jo noget, den har opbygget over millioner af liv. Det er jo ikke bare noget, der sådan. Man kan jo ikke skabe en menneskekrop bare lige ud af ingenting. Der ligger jo en masse know-how og en masse viden i de her talentkerner, eller den her automatfunktion. Og det er den, der ligesom går ind og med det samme begynder at bestemme, hvad der skal ske her. Altså, det diskarnerede væsen skaber jo et nyt legeme helt i sin eget favør. Den roder rundt i det genetiske materiale og vælger og brager i det, og tænker, så laver jeg sådan en, og så gør jeg sådan der.
Och den ska jag också, den ska jag tänka på. Nu ska jag ned igen på det fysiska plan och det är en massa ting jag ska lära och nu ska jag liksom skapa mig ett läme där också passar till min utvecklingsnivå. Så därför skapas det här läme helt som sagt i det diskarnerade väsens favör. Och så när det så blir född så fortsätter det sin utveckling fra nøjagtigt det sted, hvor den stoppede sidste gang, den var her på besøg på det jordiske plan. Og det er jo derfor, at man kigger på børn, der bliver født, at de kan jo alt for meget. Altså hvis de virkelig var den her, det her tabula rasa, som vi lærte om, da vi gik i skole, at så var der jo bare ligesom en tom tavle, man kunne skrive på, og de vidste ingenting, og de kunne ingenting, og de skulle lære alting i den her omgang. Det er jo helt galt. Altså de kan jo en masse ting. De kan se, de kan lugte, de kan smile, de kan skrige, de kan sparke. Og i løbet af no time kravler de rundt, og så går de og kan snakke og alt muligt. Og de kommer jo ind med en bagage, kan man sige, som svarer til det, de nu er kommet ned for at lære. Og også selvfølgelig har de deres karmiske bagage med sig. Så det er alt sammen altså noget, som man må ligesom forstå, at der er en mening med, at man reinkarnerer, der er en mening med, at man kommer tilbage på det fysiske plan. Og det er at fortsætte i sin evolution. Præcis. Om vi sammanfattar det kort på svenska, det er jo komplext, og du har skrivit om det väldigt översiktligt, utan att just ta in de här djupare analyserna och begreppen hos Martinus, som man ju sen kan läsa vidare. Det handlar ju verkligen om våglängder, både i den andliga världen och i den fysiska. Att man alltså attraheras, så att säga, dras till den våglängd där man passar. Det är ju ett enormt logiskt pussel det här. Och det bara slog mig just när du berättar om det. För det här är ju så djupt förankrat i dig. Du har skrivit så många böcker. Men du skriver tidigare att du var ateist. Jag var ateist, ja. Var det här med inkarnation någon slags nyckeltanke för dig när du kom in i det här? För nu är du så övertygad om det här, eller hur? Ja, fullständigt. Jo, men alltså, jo. Nej, men jag var verkligen ett obeskrivet blad den gång jag mötte Martinus i 1995. Alltså verkligen, jag var som sagt ateist och jag troede verkligen inte på något som helst. Men alligevel var jag ju ett annat sted en søgende sjæl. Jag ville ju gärna ha några svar. Jag var mycket søgende efter att finna ut av vad går det här egentligen ut på? Vad är meningen? Og som sagt, så støttede jeg på en bog, og der handlede om Martinus i 1995, og startede med at læse det, og var fuldstændig bjergtaget over det. Altså, jeg var så begejstret, som noget menneske kan blive. Og derfor læste jeg så alt, hvad jeg kunne få fat i, så hurtigt som jeg kunne. Og så, da jeg havde læst det, så tænkte jeg bare, jamen, det her det er virkelig så stort, det må jeg fortælle til nogen. Og så skrev jeg så min første bog, Death is an Illusion. Døden er en illusion, den er også udkommet på dansk. Den er udkommet på engelsk i 2002, så det er jo også det er 17 år siden, så det er jo mange år siden. Og ja, og så har jeg lige siden jo været optaget af det mere end af noget. Altså ja, det optager mig mere end noget andet. Så derfor, det er bare min helt store interesse, så derfor kan jeg jo heller ikke rigtig lade være med at skrive om det, eller tænke på, hvordan kan man nu forklare det, eller hvordan kan man nu uddybe dit og dat og sådan noget. Så det er jo en vældig, vældig gave, det er en vældig gave. Ja, det er det verkligen, og det er mange som er glade, tror jeg, for at du fortsætter at skrive om olika teman og så, for det er jo verkligen så mange aspekter man kan fördjupa sig i. Martinus är ju inte komplicerad på ett plan, men på ett annat plan så behöver vi verkligen tid. Yeah. För, och det skriver han ju också, vi behöver flera liv för att studera de här sakerna. Det gör vi. Men det finns ju många intressanta rubriker här i din bok. Är det något annat, Lars, som du fastnar för? Ja, nu har du på ett mycket förtjänstfullt sätt gått igenom reinkarnationsprocessen. Yeah. Det vill säga det inkarnationsmogna väsenet som befinner sig i salighetsriket. Ja. Yeah. Och vars längtansenergier aktiverar instinktenergin. Yeah. Och hur kontakten äger rum. För att det diskarnerade väsenet kan ju inte själv ta fram det kroppsmaterialet. Utan det är ju den befruktade äggcellen som är det. Yeah. Och att, som du också berättade om, att naturvetenskapen menar ju på att gener och kromosomer och så vidare styr. Men det är ju helt enkelt så att det andliga väsenets egna talangkärnor styr och
ha hand om urvalet av vilka komponenter som ska aktiveras. Helt säkert. Ja. Och sen är det någonting här som du argumenterar för att kloning inte är möjligt. Ja. Jag syns det är så morsomt. Ja. Har du lust att berätta lite om det? Ja, självklart, för det är ju någon vetenskapsfolk och de arbetar ju på det ett eller annat sted, jag vet inte var, de tror nog det är över i USA. Där har de ju helt fast idé om att de vill kunna klona människor. Det är kun ett spørgsmål om när det lyckas. Och de prövar och det lyckas inte. Och det kan jag där sagtens förklara varför. För man kan inte klona. Alltså där finns ingen kloner. Och varför kan man inte det? Jamen, det är ju för att du kan ju gott ta, som de nu gör, de tar väl ett eller annat ägg eller något och så finner de något DNA från det människa de gärna vill klona och så putter de in i ägget. Och så hoppas de så att det här det vill utveckla sig till en exakt kopi av ham där de gärna vill ha en kopi av. Men problemet är ju, och här överser de ju helt den roll som det andliga väsen spelar. För hvis det inte kommer ett andligt väsen in här i det här ägg där är befruktet eller de har tagit det här DNA från. Hvis det inte kommer en ånd in, så sker det ju inte något. Och det är ju det där de är vidne till. Det är att de har det här, de gör de där ting. De syns ju de gör det helt riktigt. Det sker bara inte något. Hvordan kan det vara? Men det är ju för att där har man nog inte så många andliga väsen där kan bli tilltrukket. Här manglar ju hela det här sexuella spel som ska lyfta ånden upp på ett plan där det kan tilltrække ett andligt väsen. Det har vi inte något här. Martinus säger ju att selvom man inte har sex så har spermen, alltså sædcellen, den innehåller så mycket andlig energi att den alene kan i bästa tillfälle tilltrække ett andligt väsen. Men här så har de bara något DNA från en eller annan. Och där är ju inte något där kan tilltrække. Så därför sker det inte något. Och så har vi ju också ett annat aspekt, och det är ju inte säkert att det är någon andlig väsen som syns det är så sjovt att vara med till det där. Men låt oss nu bara säga att det var ett andlig väsen som var med på den här lek och syns det var fint nog att inkarnera i det här. Och så vill det foster ju så utveckla sig. Men hvordan vil det utveckla sig? Jamen, det vill ju utveckla sig fullständigt med all den information som det andliga väsen har med. Det andliga väsenet är ligeglad med att de där videnskapsmän, de gärna vill lave en kopi av ham där. För det är det åndelige väsen, det är inte det här vi laver ju kun tingene i sitt eget favör. Och det kunde vara sjovt hvis det engang lyckades dem och så kom der en som var helt annorlunda än ham de ville klone, för det kommer inte till att lära sig göra. Det blir två kloner som inte alls är kloner, ja, eller hur? Ja, det har man, nu har någon kineser där har klonat någon aber. Två olika kloner. Ja, de tror de har klonat några aber. Ja. Och det var såna bilder, det är inte så lång tid sedan. Det var måske et års tid sedan, det var såna bilder av två söta aber där satt där. Men och det kan det godt være att de genetiskt har de samme gener, men de vill alligevel ikke være kloner, selvom de ligner hinanden och allting. Men det är ju för att aber, de är ju på ett lägre stående utvecklingstrin än människor är, och därför har de inte utvecklat så mycket individualitet som vi har. Det samme gäller ju Dolly. Det där får som blev klonet. Dolly är ju inte en klon av sin mor, men det kan man inte se när man talar om ett får, för där har vi ett rent flockdyr som ju de uppför sig ens. Det är ju inte någon individualitet i dem. Så därför det går väl, de tror att de har lagt en klon, och det är det fint nog, men det är ju alltså inte en klon, för där ska alltid ett andligt väsen ned, och där är alltså inte två andliga väsen där ens. Och det ser man ju också, för vi har ju allerede kloner gående runt när vi talar om identiska tvillingar, enäggade tvillingar. Ja. Och de är ju heller inte ens. De har inte engang det samma genetiska, de har inte den samma genetik. De har primärt den samma genetik, men där är också små, mindre forskelle. Och hvis man ser på vuxna enäggade tvillingar, så ligner de inte engang hinanden. De ligner måske hinanden en lille bitte smule. De ligner ju inte hinanden, och de är ju vitt forskellige i deras personlighet och deras attityder till allting, deras uppfattelser. Så det kan bare ikke lade sig gøre, og det fortæller jo, hvor unikke vi er hver især, og det er jo helt fantastisk. At vi har en unik, alle har en unik upplevelse av livet. Ja, og det er jo faktisk, går ju tillbaka till, man kan hitta den förklaringen i Martinus beskrivning av det levande väsenet. Mm. Det vill säga att i den andra principen, X2-principen, så har vi en individualitet garanterad genom evigheten. Yeah. Alla väsen är samma jag. Yeah. Men vi har en egen individualitet. Yeah.
som tar sig uttryck i väsenets skapar- och upplevelseförmåga. Yeah. Därför är varje väsen helt unik. Yeah. Det finns inte en enda, ett enda väsen i hela universum som är, som är en kopia. Och det skulle ju netop att vi allesammans har upplevt forskjellige ting i vår rejse genom evigheten, eller vår rejse i den här cyklus. Och det är därför vi blir ju formet av de upplevelser vi har. Och när vi allesammans har varit ute och prövat all världens ting, vi har ju till en viss grad en fri vilja till och pröva allt vad vi nu har lust till att pröva. Hvis vi vill vara prostituerade i ett liv, så kan vi vara det. Hvis vi vill vara nonner i det näste, kan vi pröva det. Och på den måde uppbygger vi ju allesammans en bank av erfaringar. Och det är ju den bank av erfaringar som vi tar med oss in i vårt näste liv. Och som är, vi är ju i verkligheten den summen av allt det vi har upplevt i tidigare liv. Alle de oplevelser, de kan jo ikke være ens for to mennesker. Vi har alle sammen været ude og prøve så forskellige ting. Så derfor det siger jo sig selv, at man, vi er unikke, og det kan vi da være utrolig taknemmelige for, at verden er så mangfoldig, at der ikke er to, der er ens. Nej, det er en fantastisk konstruktion. Ja, det er virkelig. Det er derfor, at jeg tænker også, eftersom vi som levende væsen utgör ju gudomens upplevelseredskap. Det är också en sak som jag tänker som ett argument för att Gud ska kunna uppleva i all evighet. Yeah. Annars så kan man föreställa sig rent teoretiskt i alla fall att urvalsmekanismerna skulle reduceras om det fanns en hel klump som var exakt likadana. Mm. Jag tror att det finns inbyggd den här att upplevelsen ska vara unik hos varje. Det är ju det, så att gudomen kan spegla sig i varje upplevelse. Martinus säger ju att Gud lever ju i majestätisk ensamhet i den förstand att han inte har någon väsner på samma störelse utanför sig, och därför upplever han livet genom sitt mikrokosmos, och det är ju oss. Och för att Gud kan förny sin bevissthet så ska han ju också uppleva livet. Och han upplever så livet genom sin mikroväsner, och därför är det ju riktigt viktigt att vi upplever olika. Det är också det Martinus han säger ett eller annat sted, att livet som faktiskt den första sättningen i livets bok 1, vi är utsatt för livets upplevelse. Och Martinus säger att det är i verkligheten det där är meningen med livet, det är att uppleva det. Och det är ju fantastiskt. Självklart på ett vad ska jag säga, kosmisk plan, för hvis vi ser på vad är meningen med livet lige nu, så kan vi nog gott finna på några andra ting och säga också, jamen det är ju meningen med livet lige nu, det är att hålla upp med att vara dyr och bli människor och utveckla oss fram mot, mot mer humanitet och all kärlighet. Mm. Mot slutet av boken så har du ett kapitel som heter Bevisen. Ja. Det är intressant. Ja, intressant. Ja. Där du pratar om barn som huskar tidigare liv, som minns tidigare liv. Ja. Och sådana här underbarn som det heter på svenska. Ja. Musik och måleri har du anfört som exempel. Ja, ja. Alltså för det första så står man ju, vi står ju allesammans mycket i gäld till Ian Stevenson, som har forskat i, eller let efter tillfälle av barn som husker tidigare liv. Mm. Och då han döde, det är nog 10 år sedan han döde, då hade han funnit 3000 cases av barn som husker tidigare liv som de kunde säga, vem de var. Och vad de hed och var de boede och sånt. Och det kunde man ju så se i registren. Ja, det var riktigt, där har boet en person som hed det och det och sånt. Det är mycket, mycket intressant. Och där har vi ju liksom något som är biologiskt, eller måske inte biologiskt, men det är i alla fall han var, Ian Stevenson, han var så videnskaplig. Mm. Så han var så videnskaplig, att han var nødt till att skriva en bog på almindelig språk om de fund han gjorde. Det är den, der hedder 20 Cases Indicative of Reincarnation. Men det er ligesom på den ene side, men i dag, der er vi jo så fuldstændig heldige, at det bliver mere og mere tydeligt. Det bliver mere og mere, end hver kan se, at på YouTube, der ser man børn på 4 år, der sidder og spiller klaver som virtuoser. Mm. Og så, og hvordan kan det lade sig gøre? Men det her, de er nok blevet rigtigt, altså forældrene har sat dem til det allerede, da de var 1. Og så nu skal du lære at spille klaver, og så har de virkelig stået over dem med en pisk. Nej. Nej, och det jag tänkt på när man ser dirigenter eller pianister eller violinister, sådana barn, det är inte bara att de spelar, de har också gester, de gestikulerar, de känner musiken, men de gör en massa små saker som man egentligen behöver utbildas till. Eller jag tror också att en del använder rösten på ett sätt som kräver träning. Så att jag tänker just kroppsspråket, det kan de omöjligt imitera. Nej, det kan man inte.
utan det måste ju komma, för det ser ut som en vuxen musiker. Ja, helt säkert. Och de spelar ju alltså bedårande gott. Ja. Så man kan slet inte, alltså, men det är omöjligt att förklara, om man inte tar reinkarnation med. Och det menar, det kommer så mycket fram, och också folk der, eller piger eller barn där kan synge helt fantastiskt. Hen där synger liksom kallas hen där Amira eller annat, jag kan inte huska, det är ett holländskt namn, som sang den där Omio Babino Caro. Alltså, som helt man får gåsehud. Och så är det ju, vad heter det, alltså, de där maler, där kan male, en 10-årig där kan male som en kämpe konstnär och sånt där. Där är så mycket evidens där ute idag, så man ska närmast vara blind eller nekt att se det, hvis man inte kan se det. Och med hänsyn till det där med klaverna, där säger Martinus ju att för att nå ett verkligt virtuos nivå, så ska man faktiskt träna i 3-4 inkarnationer. Mm. Så det är alltså barn vi ser där som har tränat klaverspel i 3-4 inkarnationer. Och så är det någon som påstår att man kan lära det bara vid att tvinga barnen att stå med en pisk över dem, så de kan spela sådan när de är 4 eller 5 år. Något annat som också är väldigt intressant och fascinerande med små barn, det är att de minns tidigare liv på så sätt att de påstår sig ha andra föräldrar. Yeah. De har bott där eller där. Och när man tar dit dem så känner de igen. Yeah. De kan tala om var de ska gå. Och vad de har hetat. Mamman och pappan och sådär. Yeah. Det där är... Jag tänker också på innan barn får komma till de här ställena. Alltså det är lite dubbelt känner jag. Det är lite vemodigt samtidigt. Yeah. På något sätt som det är väldigt fascinerande. Yeah. Att se kanske sina barn som åldringar. Och så vidare. Och det finns ju några kända exempel på som har skrivits om när barnen känner en föremål och kan berätta om väldigt intima detaljer. Mm. Och där också den här gamla familjen, om man får uttrycka sig så, håller med om att det är ett faktum. Det går inte att känna till det här om man inte själv på något sätt har varit med om det. Ja. Det är många föräldrar som absolut inte kan lide den idé att deras barn har levt för och de i verkligheten när barnen börjar säga jamen du är verkligen slet inte min mor för jag är gift och min kone hon heter det och det, jag har själv barn, kan vi inte gott ta hen och besöka dem. Och det föräldrarna de blir ju totalt förvirrade och de bryr sig ju slet inte om det, för man har ju det intryck att ens barn det är sån någon man har själv har lavet och dem äger man och har ett annat ägarskap över dem, vilket ju absolut inte är riktigt. Så därför är det det är mycket irriterande för många och därför är de sån motvilliga över för att ta dem. När de säger jag vill gärna hen och besöka min tidigare familj, de bor där och där. Nej, det kan du inte komma till. Det kan jag inte komma och tala om. Men i verkligheten så är det ju, det är ju också ett exempel, från Erlandur Haraldsson som vi säkert också känner, han med den isländske forskare. Ja. Och men det, man behöver slet inte att göra det så svårt, för man kan bara fråga sina barnbarn när de är 3, vem var du när du var stor? Det är ju lite riktigt gärna snacka om. Alltså det har jag prövat med min och de har slet inte något med att de inte vill snacka om det. De var riktigt glada för att bli att det var någon där kunde erkänna dem som inte bara det här barn men som ett modent väsen som nu var kommit ner i en lille kropp men alltså som hade en bevissthet där helt klart ju räckte ut över den här barnetillvärelse. Så det är alltså det är något en vär kan pröva. Man behöver inte ha forskat i det eller något. Och jag syns också när man ser på sina barn, alltså hvordan förklarar vetenskapen att 2 syskon är samma kön, de inte är totalt ens. De kommer från det samma genetiska material. Och vad är det så där har varit inne och manipulera med det där genetiska materialet? Och så har vetenskapen den strålande idé, det är tillfälle. Det är tillfällighet. Det är det som gör det. What? Självklart är det inte det. Alltså kan något så genialt kan det uppstå vid tillfällighet? Det ger ju ingen mening. Något så komplicerat som ett människokropp som ingen gång de mest avancerade vetenskapsmän kan finna ut av hur den fungerar. Hur skulle den kunna uppstå vid tillfällighet? Och det är ju därför att man är ju snart nödt till att finna en annan förklaring. Och ju mer vi talar om det, ju mer presserande blir det ju att det är någon inför vetenskapen där kommer med en annan förklaring. Men det behöver de ju inte, för den har Martinus ju leverat och det är ju inte andra förklaringar. Det är inte andra förklaringar. Det är kun ett spørgsmål om hvornår videnskaben vågner upp och begynner att indrage det åndelige plan i deras forskning. Och
kanske blir det precis som du säger till slut, att för Martinus betonar ju alltid att vi ska jämföra hans analyser med våra empiriska erfarenheter. Ja. Och då blir det som du säger, det är en intressant tanke om folk går runt och frågar barn upp till 3 år och så vidare. Det blir, och de här andra exemplen ni har läst, du har också flera, du har en litteraturlista i din bok också på andra verk med nära döden upplevelser och annat. Yeah. Så till slut blir kanske de här empiriska erfarenheterna så många att man behöver ändra det vetenskapliga paradigmet. Yeah. Alltså, och då tänker man, så kommer förmodligen analyserna in då, så men här kan man förklara det och så forskar man vidare. Det är helt klart. Och det är, men vetenskapen halter ju väldigt bagefter, för det är ju böcker som till exempel Karen Baumans mycket intressanta bok, det heter Children's Last Past Lives, som har en massa riktigt goda exempel, och hon har förut också skrivit en annan bok, det heter Return from Heaven. När allt det här det kommer fram, och så är det Eben Alexander och där är Anita Moriani och allt det där. När allt det här det kommer fram, så börjar folk ju att bli tilltrukket till det, för det lyder spännande. Och den materialistiska vetenskapen, de står där med händerna i vädret och aner inte vad de ska, göra, vad de ska ställa upp. Men alltså, som Martinus han säger, det kommer ju, för det är ju, alltså, åndeligt intresserade människor kan ju också bli vetenskapsmän. Och det kan godt være, at de ikke er blevet det endnu, men det er jo kun et spørgsmål om tid. Fordi mange af de videnskabsmænd, som jeg kender, de er godt nok ikke åndelige. Nej, alt har ved sin tid. Ja, men människans nyfikenhet, som det hedder. Ja. Den er jo så stark, så at, den går jo ikke at stoppe. Og det handler jo om hele livet. Det handler jo om hele vores forståelse af livet. Vi kan jo ikke forstå livet, eller vi kan forstå vores skæbne. Vi kan ingenting forstå, hvis vi bliver ved med at hænge fast i etlivsteorien. Etlivsteorien, det er den værste teori, der er opfundet. Den er så fyldt med fejl og mangler, så det er helt utroligt. Og alligevel, så er det jo den, de fleste, de hæfter sig ved, og de klynger sig til den. Nej, du tror bare på reinkarnation, fordi du er bange for at dø. What? Nej, det er det ved Gud, jeg ikke gør. Det er fordi, jeg ved, at det er meget mere logisk. Og men jeg har det fint, med kun at leve et liv. Nå, jamen, værsgo. Altså, det er mærkeligt, hvordan man, fordi man skulle tro, at sådan en interessant oplysning som den her, at man ikke bare lever én gang, at man skulle tro, at folk de vil kaste sig over det og tænke, nej, hvor er det spændende, lad mig finde ud af det der. Men nej, de møder så meget modstand. Mm. Og i det forstår jeg simpelthen ikke. Naturvetenskapen kender jo til den strålformede materien i form af elektricitet. Ja, det gør de da. Men den tittar ju på utsidan. Ja, korrekt. Insidan är ju medvetande faktor. Nettopp. Så att när den så att säga blir till ett faktum, då kommer det väl vara kanske den pusselbiten som kommer att vända synsättet. Ja. Kan jag föreställa mig att när man upptäcker en strålformig materie, vad det egentligen är, och upptäcker att hela universum ju verkligen är en elektrisk företeelse. Ja. Och det finns ju redan där electric universe theory och allt det där, som ju många ligger ju väldigt i framkant. Ja. Jag tänker att man kan lägga ett verkligt skritt framåt när det går upp för vetenskapen, att det man kallar elektromagnetisk stråling, det är det samma som vår bevissthet består av. Det är det samma som ånd. Och fordi det är något fysiskt, för det kan vi måla. Och håll nu upp, en gång så skrev jag med en, der sad over på Fysisk Institut i København, og sagde, men altså, det der I har fat i der, det er også det samme som ånd. Og han var ved at slå mig ihjel over en e-mail. Nej, vil du da gå væk og holde dig op? Men på det øjeblik, hvor de går op for dem, at de rent faktisk er den samme type materie, så er man jo kommet et kæmpe skridt, fordi så kan man jo pludselig forklare, hvad det er, hvor bevidstheden sidder. Den materialistiske videnskab, den tror jeg, at bevidstheden er opstået ved, at man gnider 2 nerveceller mod hinanden, eller 2 hjerneceller mod hinanden. Altså det er, og de vil jo lægge hovedet på blokken, på hvor det er sådan. Men sådan er det jo ikke. Sådan er det jo ikke. Bevidstheden er jo noget, der reinkarnerer ind i legemet. Det er jo ikke bare noget, der opstår ud af fysisk materie. For det kan det jo ikke. Men jeg tror, at hvis man kan få videnskaben til at indse, at de 2 ting, altså elektromagnetisk stråling, det er altså mere end bare det, man bruger til mobiltelefoner og til GPS og til fjernsyn og radio og sådan noget, men at det rent faktisk har jo en kæmpe, og det ved de jo i virkeligheden godt,
att man, liksom, man liksom kan ändra och säga, jamen det är där det åndliga det också är. Det är det också där. Kan jag inte se det? Så kunde man måske få det till att hänga samman. Det är ju kopplat till vår moraliska utveckling. Ja. Det är det som jag tror gör att det inte är mer ja. Accepterat än vad det är. Ja. För att den kunskapen kan inte användas för egen vinnings skull. Utan Nej. Den ska tillkomma alla. Ja, det gör det på något sätt, eller hur? Ja. Och jag tror att vi har lite tag kvar än innan tillräckligt många forskare och så vidare. Nu sticker jag ut hakan här, men jag tror att det handlar om att det fattas lite mer känslomässiga upplevelser för att hitta balansen mellan intelligens och känsla. Ja, men helt klart. Det där manglar, det är ju intuitionen. Ja. Ja. Alltså det moraliska med osjälviska moral. Ja, helt klart. Då tror jag att när den tiden kommer, då kommer vetenskapen också att kunna se det som Martinus har beskrivit. Ja, ja, ja. Det är helt klart. Mm. Det kommer ju på ett tidspunkt. Ja, det är kun en spörsmål om vad. Absolut. Och jag tänker att det är tillräckligt många människor idag som är på den våglängden och som ställer sig de här frågorna, att det här med ett livsperspektiv, det kan bara inte vara helt logiskt. Det finns många idag, och tiden rusar iväg. Det är väldigt inspirerande att höra på er. Man märker verkligen, Else, hur engagerad du är. Och det smittar av sig, för det känner man också i din bok, som man ju som svensk kan läsa antingen på danska eller på engelska. Kanske vill du bara nu avslutningsvis tala om lite grann också vad man kan hitta, var man kan köpa dina böcker och också läsa lite annat material som du har skrivit. Jag vet att du har en hemsida. Ja, mitt website, det heter newspiritualscience.com. Och där kan man se, där skriver jag lite om Martinus, och så kan jag presentera mina böcker. Och det är nog kun på engelsk, det website, det är kun på engelsk. Och jag har också en blogg, hvor jag har 50, tror jag, artiklar om aspekter av Martinus' verk. Och det kan man gå in, där är också en massa gratis material, man kan downloada, man kan se en massa interviews med mig och höra någon. Och så har jag också mitt danske website, som heter elsebyskov.com, hvor man kan se alla mina böcker också på dansk, alltså både på engelsk och dansk, och tysk och spansk. Jag har också, jag skriver också vandrebøger, dem kan man också se där. Og så derfor, det er der, man kan finde dem. Men ellers kan man finde alle mine bøger på Amazon. Alle Amazons. Det har jeg også en forfatterside, hvor man kan se det hele. Det er faktisk det letteste, så der kan man bare skrive, faktisk bare google. Men det rekommenderer vi virkelig, at man kan hitta bøkkerne på Amazon, man kan gå in på din engelska hemsida, som du sa, og hitta mycket der, eller på din danska. Og vil man læse Martinus egna verk, kan vi også bare påminna om på svenska då till exempel, så kan man alltid gå in på martinus.dk och hitta mycket av verken där online. Yeah. Så är det. Vi får tacka dig så väldigt mycket, Else, för det här inspirerande samtalet, och tack för din nya bok, och vi hoppas att det blir många fler. Yeah. Så att du kan komma tillbaka om ett år kanske och berätta om din nästa bok. Jag är nästan färdig med den nästa. Ja, men vad spännande. Törs man fråga om vad den handlar om? Ja. Yeah. Fate and karma in a nutshell. Spännande. Spännande. Ja. Öde och karma i ett nötskal. Ja, ja. Det ser vi väldigt mycket fram emot. Tusen tack för att du kom hit, Else. Det var en förnöjelse. Många tack för att jag måtte vara med. Tack, och på återhörande. Mm.